So I like Rusen because I like the way you laugh. Just on a finger and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Oh. Lite högre. Nu vill vi ha en höjning. En höjning. Ge mig en riktig höjning. Jag vill höra en riktig nu. En riktigt bra. Nej men ta en fort. Vi är framme. Vi tar om den här låten då. Yeah.